När man planterar fruktträd så det är inte så himla svårt. Jordförberedelse naturligtvis. Vi har förberett med fräsch jord. Grop som är 50 cm bred, ungefär 50 cm djupt. Ett banalt tips men ändå ack så viktigt som allt för ofta missas. Det är krukan bort. Oavsett om det är plast eller vad det är för någonting, alltid, alltid bort. Och här har vi ju fantastiska, fina, vita rötter som jobbar aktivt. Sen har vi den här punkten. Det här stället, det är förädlingsstället. Där rot förenas med det ovanjordiska, den sort som vi har tänkt att odla. Det är jätteviktigt att den hamnar ovanför markytan. Får inte sitta under markytan, för då kommer trädet inte att trivas. Äpplen är väldigt känsliga för att hamna för djupt. Nu ser vi att lite för djupt. Jag puttar ner lite jord i gropen här för att det ska komma på en lagom nivå. Här känns det väldigt fint. Ner med lite fräsch jord kring det där. Se till att trädet hamnar i en bra vinkel. Och vi fyller upp med fräsch jord runt roten här. Och när vi har kommit så långt trampar vi till lite försiktigt. Vänligt men bestämt. Det är ju jätteviktigt att det här trädet får ett ordentligt stöd. Den här lilla pinnen som sitter runt trädet när du köper det, det duger inte till något stöd i livet. Utan vi behöver en ordentlig granstör. Det är ju då viktigt att man slår ner den här granstören utanför rotklumpen. Vi ser här tydligt var rotklumpen slutar. Och vi slår ner den så här. Det är för att vi inte ska skada en massa rötter. Så det är helt logiskt. Sen binder vi till ordentligt. Sågar av granstören i lämplig höjd. För den ska inte gå upp i kronan. Så den här är ju alldeles för lång. Den ska sågas av här någonstans. Binda upp. Vattna. Så har vi fått en perfekt utgångspunkt för att lyckas med vidare fruktodlingar här.